Jossan beräknar kostnaden till 40 kronor per mil. Hur många mil kör hon då på ett år? Och I den tidigare uppgiften så fick vi fram hur man räknade kostnaden per mil. Och Då tog man den fasta kostnaden som var 30 000 La till den rörliga kostnaden som var 15 kronor per mil. Så 15 gånger x och så delar man med antalet körda mil. Och Det här då det sätter jag lika med 40. Sedan vill jag få bort det här delat med x här nere, så jag multiplicerar båda sidorna med x. Så Då får jag 30 000 plus 15 x är lika med de här två tar ut varandra, 40 x. Jag tar minus 15 x på båda sidor. Så får jag 30 000 är lika med 25 stycken x. Jag delar med 25 på båda sidor får jag att x här då är lika med 30 000 dividerat med 25. Och så sen vad blir det här då? Jag har x är lika med 30 delat med eh, 30 delat med 25. Vi kan skriva här också, 30 delat med 25. Det går en gång. Då blir det 5 kvar. Då har jag 5000 kvar. 50 genom 25. Det går två gånger. Och sedan, då har vi bortom och så har vi två nollor. Så 1200. Så svar. Hon kör...